I den här BVS-modellen till exempel så kan vi se i en planvy att de här rören, de har liksom ett olika utseende. Dels har de ju en olika färg och sen så har de också olika sträckning. Jämför vi de här avloppsröret, det här kallvattnet och varmvattnet, så har de alla gjort en, alla fått en egen sträckning. Och det är någonting som jag har ställt in för att kunna skilja på dem, även om vi skulle skriva ut dem här i svartvitt. För de här sakerna, de styrs av ett filter. Och det här filtret, det ligger ju under filters i visibility-inställningarna. Och här kan vi se hur linjerna ser ut. Här har vi gjort ett filter för sanitet, ett för varmvatten, ett för kallvatten. Tittar vi på filterna så ser vi att jag har lagt en färg och en sträckning. Om jag vill skulle jag kunna ta bort färgen här. Så. Med en gång. Och bara ha en sträckning. Så. Då ser vi att då blir de liksom svarta istället. Men jag backar, jag vill ha dem så här. Det här läget är ändå, det här varianten är ändå väldigt praktisk att ha när man ritar. För färger är ju, gör det lättare för ögat att slippa och anstränga sig så mycket för att särskilja de olika linjerna, eller i det här fallet slangarna ifrån varandra. Så. Så om vi ska skriva ut den här nu då, hur funkar det? Jo, vi får ju som vanligt lägga den på sheets. Och vi gör det genom att gå till New Sheet. Och vi väljer alltid den, ska vi se här, och vi ska välja här på ritningen, jag tror att det är en A3, va? Ja, jag har inte spesat det, så då tar vi en A3 om det får plats. Så. Så. Och så tar vi in de här plan 1 och plan 2 VVS. Sen var skala 1 vid 50. Förinställd, så det går inte riktigt bra. Sådär. Men det verkar som att det är inga problem att få in den på en A3. Stomlinjerna, de ligger ju i länken här, så vi har väldigt svårt att hantera dem och dra in dem. Så antingen så får vi låta dem vara, eller så får vi gömma dem helt och hållet. Den här byn kan vi se att den har en lite annan inställning. Här ser vi den lite mer färglagd. Det var ju plan 2 jag tittade på tidigare. Här är det plan 1. Det står i det här läget som heter Shaded. Och det som vi hade innan var Hidden Line. Genom att titta på de olika detaljnivåerna. Så. Till exempel, vi har ju Coarse, Medium och Fine här. Så kan vi få rören att se ut på olika sätt. Och här skulle jag föredra att visa dem med detaljläget Coarse, för att då ser vi dem bara som streck. Då blir det lite renare på ritningen. Jag tror faktiskt att jag gör så att jag tar bort de här stomlinjerna också. Så, då ser vi, nu blir det ännu renare. Hur ska vi göra nu då för att få själva avloppsröret och synas hela vägen, för att jag vet ju att det är här avloppsröret fortsätter ju här ner. Vad är det här att göra med för inställning? Ja, det är den här view range som vi måste ställa in. Och det här är någonting som vi måste tänka. Vi kan tänka lite mer logiskt kring nu när vi har skapat olika plan på olika nivåer. Då kan vi liksom räkna vilken view range vi ska behöva ha. Om jag går nu till view range. Det här, i det här fallet är det enkelt, här behöver jag bara sänka den neråt. Så, om jag sänker botten nu till, det kan ju vara liksom 1600 kanske. Då måste jag ta sig view depth också. Så. Då ser vi att då får jag med alla rören. Det här är en begränsning neråt, hur långt ner jag ser. Så jag vill
ställa in den så att jag ser hela rören. Det är klart att när rören har fall så här, så någonstans så kommer de ju komma så långt ner så att de kommer utanför min viewrange. Vi går tillbaka till plan 2. Titta på den. Vi kan, rättare sagt, vi kan göra en ritning av den också. Så. Ja. Vattenledningarna, ja. Ja. Nu ser du att jag gjorde ju dem i, det var ju plan 1 jag var i, eller hur? Och där har jag ju valt att visa dem här. Nej, men vi kan ju också hantera vilka av dem vi kommer till här. Här ser vi på plan 2 och här ser vi på plan 1. Det här viewrangen kan komma till om vi har lite olika höjd på dem, till exempel. Tittar vi på de här och den här, kan markera dem och ska vi gå till 3D. Då ser vi att de rören, vad fasen är de då? Vilka är det som jag har? Jo, det var de två här. Anledningen till att de syns, det är för att de går ner här. Så i den här vyn då räcker det att de, eftersom det här är ett sammanhängande rör, då räcker det att visa att vi ser röret, alltså att det börjar på plan 1 och då kommer vi se det där. Så på det sättet kan vi också särskilja dem. Ja. Annars kan man ju se att det här plan, röret det ligger på ett ceiling och det ligger, jag skulle säga att det ligger 200 mm ovanför den eller någonting sånt där. Så. Ska vi ta plan 2 då? Hur ska vi titta på viewrangen där? Ja. Här vill vi ju kanske bara se de som går till plan 2 så att det inte ska bli rörigt, va? Här vill vi inte redovisa de andra. Så då kan vi gå till plan 1 igen. Markera de här två. Och här kan jag ju faktiskt gömma dem på det sättet. Om jag vill. Till exempel. Så på det sättet så kan jag själv bestämma vad jag vill visa. Vi går till korsläget för att få det som rena streck. Och jag tänkte att vi lägger in det här på en ritning också. Och så kan vi dra in den här planen. Vi behöver också ändra sist skala från 1 till 50 till 100. Så. Och den här ska ju med upp där. Så någonting. När jag nu skriver ut de här och vill få det svartvitt, då kan vi bara gå till Ctrl-P. Och så kan vi välja våra PDF-skrivare. Vi väljer de bladen som vi ska skriva ut. Så, jag har inte döpt dem med någonting ännu. Och sen så väljer vi under Setup här att de ska skrivas ut svartvitt bara. Blacklands. Och så ställer in skalan som den motsvarar pappret. Och så måste vi också ställa in Zoom 100% size. Så, vi tar OK. Ja, skrivbordet får den hamna så länge. Så, och nu kan vi se hur den blir. Tack vare att Malfiren är inställd med de olika sträckningarna så blir det lätt att särskilja kallvatten, varmvatten och avloppsrör. När det gäller viewrangen, som vi var inne på precis. Så kan vi titta på den även här i plan 2. Hur kan vi göra med den? Vi går till view range. Så vi har här nere.
Och här kan vi ställa in till exempel om vi nu vet att det är, vi vill se på botten här. Så det är inte tvåplan längre utan det kanske är... Ja, kan vi inte ställa in det så. Nej, vi måste räkna från plan 2 precis och neråt här. Vi kan inte använda våra ceiling plans som jag hade tänkt mig. I så fall måste vi definiera våra ceiling plans här uppe under view-fliken. Välja floor plans. Och sen så ta med våra takplan så att de också blir vanliga vyer här i så fall. För det, då kan vi använda dem. Så om jag nu går till view range så kan vi ställa in den här. Att den ska vara bottom, ska vara ett ceiling. Och så kanske 200 uppifrån den eller 100. Då vet vi att våran vy nu som vi står på plan 2 nu. Den kommer, vi kommer kunna titta ner. Nästan ner till det planet under, fast vi går 100 mm upp. Så på det här sättet kan man ju tänka med viewrangen istället att man får det så som man vill ha det. Att man tänker precis att okej, jag vet att jag har lagt mina rör precis ovanför det här takplanet. Då kan jag ju bara ställa viewrangen till detta också. Så det gör ingen skillnad här för jag ser precis det jag vill se redan.